Jag kör all in. Freestyle. Jag synar med Dario Argento. Den har jag alltid velat se men inte vågat. Så rot mig kort. Nästa gång blandar jag. Jag synar också med ett blåsinstrument från mitt kära ex. Var det inte det han sa att du ville den förbannelsen? Jo visst, men han sa också att han hade dejtat Katy Perry. Nice. Trisse nyer. Svårslaget. Men trisse damer. Is king bitches. Gör din pappa stolt nu. Så Julin, full house. Yes, that's my boy. All right, rasten över. Måste gå med runda. Bra jobbat, Johan. Jag blåste den flera hundratals gånger och den enda demonen jag såg var mitt ex. Don't worry. Joel? Joel, vad har hänt? Varför gråter du? Förlåt, pappa. Förlåt för vad, min son? Förlåt pappa, jag bara bluffade. Hej, nästan att du förlorade dagen. Det gör inget, vi vinner tillbaka nästa vecka. Klart vi gör. Du förresten, vad gör du med dina déjà vu? Följer de fortfarande? Inte så ofta.